Ska vi se här. Jag har ingen aning om detta kommer funka. Men man ser här där det gamla stävröret gick ut. Det var 45 millimeter. Vårt nya stävrör det är 55. Så jag satsar på att kunna köra upp det här till 60. Alltså 5 mm större än vad stävröret är. Vilket då innebär att då har jag 2,5 mm hela vägen runt för att få i epoxy och täta. Och anledningen till att jag inte lägger den i centrum utan att jag vill ha ner den, det är för att jag har den här klossen som motorn står på som är 45 mm. Och drar jag ner den här så får jag ungefär 5 mm. Här får jag 5 mm. Sen får jag 12 mm för att det nya backslaget är så mycket lägre. Och resten måste jag ta i motorbädden. Ja. Till min hjälp så har jag då Stanley och en dammsugare. Och jag har en bandslipmaskin. Vi ska se om det kan funka. Jag slår på hålet här först. Där. Sen är det här, det är ju polyester och sand. Jag vet inte hur pass bra det här det biter på det. Där ser man ju att hur mycket det är som ska bort. Fasen, men jag tror inte att det blir mycket bättre än så här. Då ska vi se här. Nu har jag kommit in i båten. Har slipat färdigt i hålet för stävröret där ute. Här har vi ju det här som vi har gröpt ur. Och vi ska en bra bit längre ner. Så vi ska ner till det. Jag har ritat ett streck där som vi ska ner till. Men jag hade någon förhoppning om att jag skulle kunna ta vinkelslipen och köra in här. Så att jag liksom hade kört spår där så att jag kunde hacka ut det med en mejsel. Men jag kommer inte ner dit med den skivan som jag har. Den går liksom inte längre så. Med finen här, där kommer jag åt någon halv centimeter till på sina ställen. Så det tänker jag göra. Sen annars så är det bara på med den här bandslipen, eller vad heter den? Den här slipen igen, där har jag varit och köpt lite mer sandpapper. Så det är det jag ska göra nu. Den var ganska meningslös till det. Jag ska gå och hämta en annan. Den har jag använt några gånger innan. Och den heter Metall Carbide Pro. Och det är en sån här från Fine. Där är till och med, när man kollar här på baksidan, en bild hur man sågar i tegelsten. Och eftersom att det är sand i det här så tror jag att det här kommer bli alldeles ypperligt. Det är ju även det där när man sågar glasfiber så sliter det ju också hårt på verktygen. Det sitter någon sån här skyddsplast som är ganska lätt att få bort. Och så är den väldigt finthandlad.
Jag hoppas den här håller lite bättre än den andra. Så vi testar. Vi ska se hur det blir på den här nu. Där är ju faktiskt inte mycket slitet, eller det syns ju knappt inte på de här. Jag såg ett litet rostfritt med de här också, det funkar också ganska bra. Men den här, den är i stort sett helt slut. Den är helt slut, den kan användas med något annat, jag vet. Precis, jag vet att stämmer. Det är den mejsen. Nu ska vi se. Jag tänkte vi skulle ta resten med den här. Då ska vi se, när vi kommer så här långt, att det i början så tror jag att vi kan vara ganska nöjda. Men den kommer inte så mycket längre än dit. Så det är lite mer att slipa. Och för det här sista så har jag skaffat sån här som sitter på borrmaskinen och slipa där så, eller slipa här. Så det ska vi testa nu. Här. Jag ska bara dammsuga här en gång. Sen så... Om vi får dit det här stävröret. Det går ju dit. Faktiskt. Det känns dock att det är lite högt i denna änden i förhållande till andra änden. Så jag måste nog ner till det här strecket som jag gjorde. Sådär. Jag skulle bara slipa lite. Då ska jag gå dit där istället. Nästan till i alla fall. Ja, jag är här nere. Du? Ja? Vill du hålla lite? Undrar vad det var det jag kände på mig. Det är där. Yttre eller inne? Den är mitt i någonstans. Ja. Det spelar inte så stor roll. Det är liksom ja, det gör det.
Ja, där har vi ju det. Det satt ju inget plattjärn här som jag trodde. Utan, ska se här. Det visade sig faktiskt att det bara satt en inplastat mutter där som höll. Det gjorde ju faktiskt att det var lite grann lättare att såga upp. Men jag hade lite kontakt med propellermannen. Eller jag skickade en bild till honom på det här. Och han pratade om det här med att vi måste runda till för att propeller eller bladen ska få så fritt vatten som möjligt, så att det kanske blir till att modifiera ännu mer på det här. Jag ska prata med honom i veckan, så får vi se vad vi kommer fram till. Jag kan tänka mig att man skulle kunna ta upp mer så här och låta dem gå ihop, så att man, och sen något platt där uppe, se lite. Ja, det får vi göra.